då står vi på sista. Yes, full höger 50. Och sen då? Litet krön 30, K höger halvlång 80. K höger är den där halvlång, jaha. Just det, den där skulle vi ha startat, då gör vi den nu. Jag gör det, det är bra. En minut. Nu. Full höger 50. Litet krön 30. K höger halvlång 80. Medium höger minus 30. K vänster plus öppnar och nyper något halvlång 50. Medium höger plus över krön i svag vänster minus 50. Medium vänster plus över krön 50. K höger 40. Krön i K vänster minus. Svag höger 100. Tvär höger över krön 250 över krön. Tvär höger minus. Medium vänster 80. Tvär höger minus över krön 50. Medium vänster till medium höger plus. Medium vänster plus nyper minus smalt till medium höger plus över krön. Omgående vinkel vänster i vägskäl 100. Krön 500 över krön. Litet krön 200. Medium höger minus, varning 30 K höger plus. Vänta där. Medium höger minus, alltså varning 30 K höger plus 200. Svag vänster 180. Ja. Medium vänster minus 250. Medium vänster över krön 150. Svag vänster förbi älgtorn 100. K höger minus smalt 100. Medium vänster 300. Medium höger minus halvlång 250. Alltså medium höger minus halvlång 250. Medium vänster plus 200. 200. Medium höger 150. Dubbelvarning K vänster minus omgående horn och höger i vägskäl genom bom. Tvär vänster plus över krön. Full höger till medium vänster. Till medium höger nyper tvär minus 500. Krön. Trippelvarning 200. Krön omgående vinkel höger 180. Alltså 200 krön omgående vinkel höger 180. Krön 30, K vänster minus 80. Medium vänster plus halvlång 120. Tvär
tar höger minus nyper över krön 150. Svag höger minus 100. Medium vänster minus förbi älgtorn 80. Tvär höger minus 120. Medium vänster plus nyper 300. Krön 150, alltså 300. Krön 150. Svag vänster över krön till medium vänster plus varning 50 H0 vänster i vägskäl. Till full höger över krön 50. Medium höger till medium höger, minus över lyft, smalt 80. Svag vänster minus över krön 200, över litet krön, varning, lyft 150. På vänster plus 40. Tvär höger minus till K vänster plus 100. Full höger 80. Svag vänster minus förbi vägskäl 50. Medium vänster 200. K höger minus 60. K vänster plus 120. K vänster halvlång 250. Svag höger minus över krön 60. Varning full höger. Förlåt. Svag höger över lite krön 60. Varning full höger över lyft 40. K höger minus i vägskäl smalt. Till svag höger 60. Medium höger plus 60. Svag höger minus 80. Varning K vänster minus över krön 100. K höger nyper till K vänster minus nyper över krön. Tvär höger 50. Tvär vänster minus till K höger. Till svag vänster minus över krön 80. Medium vänster, medium höger plus 80. K vänster plus halvlång ny för 250. Öppen vinkel höger i vägskäl 300. K vänster plus 150. Alltså K vänster plus 150. Bom 50. Tvär höger plus halvlång 100. Medium vänster minus 250. K höger plus 200. Alltså K höger plus 200. Krön 200. Krön 350. Full höger 80. Alltså full höger 80. Svag vänster litet krön 350.
Medium höger plus 250. Svag vänster minus 150. Full höger över krön 100. Svag höger lång nyper något. Till full vänster över krön 80. Mål 400 stopp. Jävlar vad bra det gick. Det gjorde det, va? Jag tror det, va? Mm. Vad tror du? Ja, det gick nog bra. Var det kul? Ja, det var jättekul. Det var det roligaste jag gjort på länge. Nej, men det gick ju riktigt bra. Inga större moment. Eller inga moment egentligen. Det var bara spårigt. Ja, nej, och fräsen och dem igen. Vi kan nog inte göra mycket mer. Nej, men nu är vi nöjda, ser du. Ja. Nej, men nu får du köra fram här, för hon är viktigare än han. Men det är ju bra jobbat alltså. Jag fick ju precis nu att Rydin är 15 efter dig när han går ut här på sista. Ja, det var roligt att man vaknade någon gång i alla fall. Ja, jag har 30 till nästan, så att... Var det bra? Artisen har klagat lite på mig, men det är inte lätt för alla här framför mig att åka. Det är ju spårigt alltså. De säger att du är tuff när du kör alldeles efter. Ja, jag begriper väl inget annat. Jag tycker det är kul att gasa på och sen försöka häva sladdar hela tiden. Ja, det gör du. Men har ni talat om det där? Har du gått över nu? Jag vet ju inte alls hur de andra har åkt nu, men det känns bra nu. Jag var för tunn i början, men det kände jag. Men du måste ju åka lite så du får känsla för däcken. Hur tidigt ska du bromsa? Nu har jag bromsat före varje tvärsväng så har motorn stannat i princip. Och sen väntar man ett tag och det sular på 10, 16 och 4. Nej, han tar inte mig här i så fall. Men då gör vi så att vi bryter med dig. Grattis. Hon är ascool alltså. Du vet, vi hade rattstopp heter det, va? Ett par gånger. Och då tänkte jag så här, det är tur man inte är C-förare. För då har vi suttit kvar där. Ja, men hon, det är skillnad. Hon reagerar ju inte en gång. Vadå hade vi sladd, säger hon. Ja. Stor respekt till er. Det här är ju skithäftigt. Då nervositeten, det var ju helt meningslöst. Det gick jättebra. Skit i miljarden. Ja, här gick bra. Du... Nej, nu vill hon åka nästa helg igen, så att hon har ändrat sig. Jajamän, och sen ses vi i Sandviken. Det blir kul, eller hur? Ja, det kostar ju inget, det är roligt att vara med.